Du kommer hit för att lära dig att arbeta med metall och du får arbeta med metall. Jag funkar ju som många andra att jag vill göra med händerna. Jag vill arbeta, jag vill inte sitta inne och skriva. Det går inte ihop, det är mycket lättare att se och skapa med händerna istället för med huvudet. Vi svetsar väl, vi skär väl, vi klipper, vi slipar, vi svarvar, vi CNC-maskiner, vi gängar rubbet. På det industritekniska programmet så lär sig eleverna otroligt mycket, både praktiskt och teoretiska kunskaper i våra två stycken jättefina verkstäder där de lär sig datorstyrd produktionsteknik och sen är de också inne i svetsverkstaden. Och det ger fantastiska möjligheter inte bara där utan även ute på deras praktik, det vill säga APL, som de har minst 15 veckor. Får de goda kontakter med företagen och lär känna dem och hur de jobbar och ja, men då finns det en jättestor chans till jobb direkt efter utbildningen. Ja, jag tyckte det var intressant med så stora maskiner och så. Ja, jag drömmer om att bli undervattensvetsare. Man får gå ut på praktik och manuellt svetsa och testa ladda robotar och svetsa. Ja, man får göra mycket. Jag tycker det är jättekul. I vilken industri som håller på med metall som helst, där kan du vara. Du kan vara undervattensvetsare, tågreparatör, fabrikationssvetsare, serviceman, rubbet. Om man tycker om att skapa saker ur tanke och med händer, då passar det här fint, fint. Det bästa med Rinnan gymnasiet, som jag tycker, alla är välkomna hur du än ser ut och alla blir behandlade därefter som jämlikar.